Hej och välkomna till Sundhult. Idag håller vi på där inne för att vi ska installera en sådan här i vår ackumulatortank. Ja, det är den här vi ska installera i ackumulatortanken idag. Det är en elpatron. Så vi ska kunna värma ackumulatortanken med el. Och lite bakgrund till det är att vi har en vedpanna från Hertz. Som vi eldar med. Och vi har en 5000 liters ackumulatortank kopplad till den här. Den är ungefär, jag tror om jag minns rätt, 1,34 i diameter. Så att den är 3,75 hög. Och ganska långt upp i den så har vi plats för att sätta två stycken elpatroner. Och där tänkte vi sätta i en elpatron så vi kan stödladda ackumulatortanken med el. Jättebra att elda med ved, men nu när vi kommer in i april-maj. Då är det faktiskt så att solcellsanläggningen som vi har på taket här, den ger ju ett överskott. Det är den bästa tiden på året nästan för en solcellsanläggning. För att då är yttertemperaturen låg och det är ganska mycket sol och då får man ut ganska hög effekt. Och då tycker vi här i Sundhult att det vore trevligt att kunna ta tillvara på det överskottet vi får där. Och för att lagra den energin så tänker vi att vi laddar vår ackumulatortank så kan vi minska mängden ved vi behöver elda för att värma upp husen. In i pannrummet så har vi alltså en panna från Hertz som vi eldar i för att få elementvärme kan man säga till husen. En 40 kW panna som då är kopplad till den här 5000 liters tanken eller 5 kubiks tanken. Och det är nere i vår ekonomibyggnad. Sen har vi hus här uppe. Boningshus, två stycken som får värme via en kulvert i marken då upp till husen. Varmvattnet har vi valt att göra via elberedare i vardera hus. Man skulle kunna tänka sig att man gör varmvattnet här nere också. Men det betyder ju också att vattnet hinner svalna innan det kommer upp till huset och det blir det stående att man inte tappar varmvatten. Så måste man ladda igenom en hel del vatten först innan man kan få tappvarmvatten. Det går att lösa om man har en kulvert där man cirkulerar varmvatten hela tiden. Men att ligga och cirkulera varmvatten till båda de här husen hela tiden, det var inte ett alternativ. Ett annat alternativ skulle kunna vara att ha slavtankar i de bägge husen, men då börjar systemet bli ganska komplicerat. Så vi valde att sätta in elberedare och sedan då ha solceller på taket. Så att vi tänker oss att vi bereder varmvattnet med den egna solelen som finns. Som vi får ifrån solcellerna på taket. Nu får vi ett överskott av solcellerna ändå. Vi har en anläggning som har en toppeffekt på 13,5 kilowatt. Som ni ser där uppe, det är totalt 82 paneler tror jag det är, om jag minns rätt nu. Och den där elströmmen vill vi ju lagra på något sätt. Ett sätt att lagra det skulle kunna vara i batterier. Ett annat sätt är att vi lagrar det i varmvatten som vi kan då använda för att värma upp huset. Solelen används också för att ladda bilen. Så vi har en speciell laddare som känner av att nu är det solel och då laddar vi bilen. Försvinner solelen, ja då kan vi stänga av laddningen. Och den där mekanismen hade vi nog tänkt att försöka kunna använda för att köra elpatronen också. Så att nu så här på höst eller på vår när det är sol ute och man behöver lite värme, kanske framförallt på natten. Ja, då skulle man kunna köra överskottet på elen direkt in i elpatronen och ladda med det. Det finns lite olika lösningar. Det finns en lösning tillsammans med den Sappi-laddaren vi har som heter Eddy. Tyvärr så är den bara för en fas än så länge och vi vill ha en trefas elpatron.
Så vi får försöka göra en liten egen lösning, och därför så tänker vi koppla in en kontaktor som vi kan styra med en signal. Och så kan vi själva känna av om det är sol ute, och kanske också titta på om vi har ett överskott på el. Och då sätta igång elpatronen och ladda upp ackumulatortanken med hjälp av solen. Ni hör hur det blåser, va? Och det är just det som är att det är mycket sol, och så kyler man panelerna med vind. Panelerna sitter en bit ifrån taket, för det är så att när solen lyser och de arbetar så blir de varma, och på sommaren så går de ner i effekt lite grann. Och det är därför de är så bra nu här på våren, eftersom yttertemperaturen är lite kallare, så kyls panelerna av en del. Ja, hönsen pratar med mig här hela tiden också. Ah, solen värmer gott på nosen. Nu är det ju dags att sätta igång med det här, så vi kan använda solen för att lagra lite solenergi i vår tank. Inte det mest effektiva sättet att lagra solenergi, men det är ändå ett sätt. Och vill man tänka vidare så kan det ju vara så att vi minskar, att vi eldar och minskar på koldioxidutsläpp. Även om det är bioenergi så minskar vi lite på koldioxidutsläpp och använder den solanläggning vi har ordentligt. Vi har lagt ut en slang här nu utmed för att vi ska tömma nivån i ackumulatortanken, så vi kommer ner till den under den nivån där den här elpatronen ska skickas in. Och så ska vi koppla elen, men alltså först börja och tömma ackumulatortanken. Så det får bli första steget. Ja, här nere i botten av tanken så har vi, så att vi kan sätta i en slang. Sätt i den, så får vi öppna den här ventilen. Slangen är inte jättestor, så det kommer ta en stund att tappa ur, vad kan det vara, 1500-2000 liter någonting. Så att vi kommer åt och kan sätta i elementet där uppe och ta väck den pluggen så att inte sprutar ut vatten där. Men jag öppnar ventilen, och så under tiden så kan jag väl berätta hur vi har tänkt att ha den elektriska inkopplingen. Ganska stark sol här. Det vi har, det är ett sexelements värmeelement, och där ser man den här 50 mm pluggen eller skruven som är där. Och så har vi den här styrenheten till den också, som är termostat, alltså temperaturavkännare och så styrning med temperaturgivare och inställning och så här, och ett överhettningsskydd på det också. Jag sitter här i pannrummet, lite ved där bakom, så ni vet att jag inte ljuger. Här ser ni en principskiss på hur vi har tänkt att koppla in hela det här. Den är alltså på tre faser. Så jag skriver L1, L2, L3 här uppe. Och den går genom en säkring givetvis. Efter säkringen så kopplar vi in en kontaktor. Och det gör vi för att då kan vi styra hela alltet med en enfasbrytare. Så slår vi till brytaren, en vanlig strömbrytare, så slår den till alla tre faser. Och det gör vi för att då kan vi koppla in en Z-Wave-brytare här också. En enfas Z-Wave-brytare för att bryta hela det här. Och så kan vi se till att den kontaktorn klarar lite högre effekt också på den lösningen. Sen går den vidare här till en arbetsbrytare, så att man, när man ska göra ett arbete på elpatronen, så kan man slå av det nära och ingen kan slå på det om det är vid säkringsskåpet så, utan det är i närheten som man kan bryta och låsa. Sedan har vi den här själva enheten, och då finns det sex värmeslingor som ska värma i den. Och inne i den också så sitter det temperaturgivare som kan känna av om, så att den inte blir överhettad. Eller en temperaturgivare för överhettning, där skriver jag. Överhett. Fick knappt plats. Och sen här inne så finns det också en reglering som kan reglera hela alltet i flera olika effektsteg. I fyra olika effektsteg, så man behöver inte köra full effekt hela tiden, utan tack vare en annan temperaturgivare som ligger här så kan den känna av
och köra precis den effekten som behövs för tillfället. Jag har öppnat upp här in till ackumulatortanken. Så här är själva tanken. En tank från Husqvarna-tanken på 5000 liter. Som har 5 dykrör i sig, så vi kan mäta temperatur på 5 olika lägen. Ni kan läsa mer om den här tanken eller vår panninstallation på vår blogg. Så jag lägger en länk i beskrivningen på det. Och här har vi den här muffen. Och där. Se om vi kan öppna här. Där patronen ska sitta. Se om vi kan få upp den. Så där. Ett 50 mm hål är det där in där alltså. Och sedan så finns det en motsvarande lite längre ner så man kan ha 2 patroner och styra där. Så det är här som själva elementet ska sitta då. Elementet sticks in här. Så sitter det en packning här som ska täta. Och så kopplar man in den elektriska strömmen här sedan då. Och det är 6 såna här, se här, det är 6 stycken värmeslingor som är i den här då. Ska också sägas att som ni ser så är det ju en muff in här på ett avstånd. Och det betyder också att den här elementet är köpt med en del som är inaktiv som inte värmer. För att få elementet att hålla bättre. Så det är inte för en 150 mm in som värmen börjar på den här slingan då. Så den ska skjutas in här. Och sen så skruvar vi fast den här och så att det tätar ordentligt. Och efter det så skruvar vi på styrningen där. Så drar vi ut elström utanför tanken. Ja, men det känns bra. Det läcker inte här. Tanken är fylld igen. Och styrenheten är inkopplad med elen, termostaten inställd. Åter den här överhettningsskyddet är rätt inkopplad. Det som återstår här det är att fylla igen med isolering och göra någon slags liten lucka. Så vi kommer åt det här och justera termostat och sådant tills vi har full egen styrning på det. Men vi har kört lite, vi kör lite tv-kock här. Arbetsbrytare, elen är färdig. Här sitter arbetsbrytaren, så den har vi slagit till. Nere i centralen så finns det en ny trefasgrupp. Det finns en kontaktor som styrs av en enfasbrytare. Precis vid centralen så solen lyser ute, så det är väl bara springa ner och dra igång den här brytaren. Ja, ute, där ute skiner solen nu. Så nu är det väl ändå dags att prova det här. Och att sätta igång elpatronen så vi laddar tanken med solel. Jag slår på. Så där. Nu är elpatronen igång och jag kollade innan att solcellerna gav ungefär 7 kilowatt just nu. Så nu laddar vi 7 kilowatt solenergi rakt in i vår ackumulatortank. Som vi kan ha för att värma huset så här nu på våren och hösten. Det blir perfekt det här. Och till nästa gång så säger vi hej hej från Sundhult.